Hej Christian! Hejsan, hejsan! Du har ju skrivit ett stycke till oss och det tycker vi är jätteroligt. Det här är lite julafton för mig, för att jag minns ju alla er fyra där. Och jag började med någonting som var väldigt seriöst och allvarligt och inbundet. Och så drev det på den som kände att det här blir någon slags variation över ett tema som kommer igen. Det här temat bara... Sen blev det också musiken lite galen så där mot slutet framförallt. Och när jag hörde det så blev det, för det första så blev det en rhapsody, och så fick jag plötsligt in i huvudet den här Dustin Hoffman som Rain Man, när han går omkring och liksom springer. Hur går det? Är det omöjligt att spela eller är det nästa på gränsen, va? Det går lite fort, men det är bara att träna lite. Det går fort. Ja. Thank you.